Hej och hjärtligt välkomna, en något förkyld Peter Esse här. Idag så ska vi prata om lite viktiga datum när det kommer till Tesla-strejken. Vad är det som komma skall och vad är det inte som komma skall, så att säga. Det har börjat komma lite rykten och myter som inte riktigt stämmer i de här sammanhangen. Och det hela började ju den 27 oktober där IF Metall då hade varslat om strejk. Och jag gjorde då en video om vad jag trodde skulle komma och hända. Och att det var två ganska så starka motpoler här som är i konflikt. Se gärna den videon om du inte redan har gjort det. Ganska omgående så hängde Transportarbetarförbundet på, och den 7 november så blev det blockad mot importhamnarna av bilar i Malmö, Södertälje, Göteborg och Trelleborg. 13 november så beslutade sig IF Metall att höja ersättningen till de som strejkar till 130%. Den är i normalfall under 100% av ens lön, men nu är ett exceptionellt läge, menar de på, och dessutom då för att kompensera för eventuella, ska vi säga, tappade fördelar av att jobba på Tesla då. Tesla har ju hotat, enligt IF Metall, medarbetare som strejkar att de blir av med sina aktieobligationer och lite annat då, va? Så man menar att man kompenserar detta. Det var också säkert ett sätt att locka nya medlemmar att gå ut i strejk. Och där är vi nu då. Men det kommer att komma. För nu den 17 november så drar Transportarbetarförbundet övriga hamnar i blockad. Det går inte att lasta in några som helst Tesla-bilar någonstans på svensk mark via hamnarna. Och det är alltså 12.00 den 17 november. Samma dag, fast tidigare, 05.00, så går Elektrikerförbundet ut och säger att deras medlemmar får i huvudtaget inte befatta sig med några elinstallationer överhuvudtaget, några elcentraler, ingenting på Teslas verkstäder och Tesla Superchargers. Och detta varslet är då tredelat, så det gäller både, så att säga, allt som är elrelaterat på verkstäderna då, och sen själva laddarna då, Tesla Superchargers, samt kraftskåpen, kraftverken är det ju inte, men de här stora bodunserna som är vid Tesla Superchargers. Ingenting får Elektrikerförbundets medlemmar röra. Och det ska sägas att här då har också pratats om att Elektrikerförbundets medlemmar ska stänga av strömmen till Teslas verkstäder och laddare. Detta stämmer då inte. Det vore något så oerhört att göra, och det här får de naturligtvis inte göra. Det är många som har blivit väldigt upprörda över att detta ska då ske. Och det är också någonting som man har blivit upprörd för i onödan. För det kommer alltså inte ske. Men skulle någonting gå sönder eller behöver servas generellt sett, så kommer det inte ske då från och med 05.00 17 november. Hamnarbetarförbundet drar också igång sin sympatistrejk och blockad den 17 november. För då så får man alltså inte röra några Tesla-bilar om några sådana skulle, så att säga, hunnit leverera i de svenska hamnarna. Så Transportarbetarförbundet blockerar själva avlastningen in till hamnarna. Men skulle det stå kvar några Tesla-bilar så får Hamnarbetarförbundet eller dess medlemmar inte röra dessa. Det fortsätter här 17 november, fast vi hoppar fram till 12.00 igen. Fastighetsarbetarnas förbund sätter blockad mot allt arbete relaterat till Teslas anläggningar i Huddinge, Segeltorp, Umeå och Upplands Väsby. Det gäller sånt här i Malmö då, av någon anledning. Så att det blir inget fix och don på dessa anläggningar. Det är alltså både såna här service- och leveranscenter, men också i Teslas kontor ligger väl Upplands Väsby, tänker jag. Seko, den här är en sån som tar hårt, antagligen. Lite beroende på hur Tesla får in grejer och delar och sånt. 20 november hoppar vi fram till, för då säger Seko, service- och kommunikationsfacket, att Postnord och Citymail, ni får inte leverera, ska vi säga, försändelse, brevpaket och inga pallar överhuvudtaget till Tesla då. Låt bli det, kan man säga. Och det gäller då dessa två företag. Här lämnar man ju en lucka då uppe, en förhandlingslucka då, kan man tänka sig, mot att Tesla kanske löser det här, att skriva på ett avtal. Annars kan man tänka sig att Seko, eller om det är ett annat fackförbund som har övriga logistikbolag, för de är då inte med här, till exempel DHL och så.
Målarförbundet den 22 november säger de att 109 lackeringsföretag får inte lacka en endaste Tesla-bil. Och det gäller ju, tänker jag då, efter skador och krock och så. I vad som får ses som en lite mer symbolisk sympatiåtgärd så går även Musikerförbundet ut och säger att soundtracket till Historien om Sverige, SVT:s Historien om Sverige, inte får spelas i Tesla-bilar. Det där går ju inte riktigt att lösa rent tekniskt, kanske då. Men de vill också vara med på ett hörn och visa sitt stöd. Och det är ju det här stödet då som är det viktiga. Vi har aldrig sett en sån här samlad kamp från svensk fackföreningsrörelse tidigare, så vitt jag vet. Och vi lär väl få se fler sympatiåtgärder. Frågan är ju Unionen till exempel, att de inte har agerat på tjänstemännen som vi har på Tesla. Det är lite intressant, men det kommer nog också säkert. Så Teslas motdrag nu, de har ju varit snabba. Det har ju, vissa av de här blockaderna har ju Tesla nästan förutsett och de har lagt om transporterna. Det finns prislistor för att vem som helst kan köra hit bilar då. Nya bilar för leverans ifrån andra länder. Det kom danskregistrerade bilar hit, eller transportbilar. Det kom från Litauen, var någon registreringsskylt och sådär. Så att Tesla jobbar ju på att komma runt det här hela tiden. Men till slut så kommer nog, det blir någon form av svältdöd där det hela tiden är problem som måste lösas. Omsättningen går ner och folk som har kommit hit här, strejkbrytare då i fackförbundens ögon, de får sitta sysslolösa. Så vi får se vad som händer framöver. Detta var en liten uppdatering härifrån Tesla-strejken och vi kommer få all anledning att återkomma i den. Så med det tackar jag för mig. Hoppas tyckte det var intressant, så hörs vi i nästa video. Hej!